Ja, som sagt. Det går också att köpa årets t-shirt och affischer. Och det börjar inte ta slut, men det börjar bli lite halvont om dem. Så passa på att gå ner till ståndet bredvid maten och köp om ni ska ha några exemplar. Och den här Prima Sport Furyn här är ett nytt ansikte. Så vi inte har fått någon information om någon motor eller någonting. Han har naturligtvis spola kröken-märke i bakre sidorutan. Ser jättetrevligt ut. Vi har kommit hit ifrån Norge. Mycket trevligt. Jaha ni! Nu tycker ni det är så roligt att köra här. Trögt i början. Jag tror vi kommer att få hålla på lite längre med bostäckan och med effektor. Ja, vägen in i randaminet har för många gått i en dag.